Top and Nike. Jo, en festival som vi missade. Alla inblandade. 23-24 maj så var det en festival som hade ett roligt namn som heter Metallsvenskan. Brickebackens IP i Örebro. För det första så var det ju, ja, det var ju bra namn på festivalen. Alltså är det så, spela banden i så här cupformat? De spelar ju fotboll också. Gör de det? Ja. På riktigt? Ja. Banden? Ja. Så Saxon kommer dit och spelar fotboll. Varför är det Saxon 1x på affischen? Stavs det inte Saxon med 2x? Kommer jag just på. Nej, 1x. Saxon är det väl? Nej, uh-huh. 1x. Uh-huh. Ja, då har vi så fattat det här. Jaha. Så här står det. Guinea ställer också upp i fotbollen då det ersätter Armageddon FF Capital som i år fick för många skador på träningsläget inför Metallsvenskan. Och därför tvingas hoppa av årets upplaga av världens hårdaste fotbollsturnering. Decibel Rebels kom, såg och stupade, kan vi skriva redan nu. Grattis alla fotbollshatare, ert nya favoritlag är därmed presenterat. Mm. Så att det verkar vara som att banden får dit och spela fotboll och sen spelar de. Ja, ah, okej. Okay. Det är fan jävligt roligt ja. Format på en festival. Sen så kanske inte Halloween med att spela fotboll. Verkar mest av de svenska banden som... Ja, det är väl troligtvis så. Och mindre. Och det verkar vara alltså Halloween, Creator, Saxon med bara 1x. Inte något konstigt med 2x. Jag tror inte det. Som är drag... vad heter det? Plåster. Dragplåster? Nej, heter så. Jo, det heter så. Gör det? Ja. Jag vet inte varför. Det är ett jävligt konstigt ord. Uh-huh. Dragplåster? Alltså, är det... Nej. Men det är väl visst dragplåster? Vad ska det annars heta? Drag queens. Nej, jag vet inte. Dragon pussy. Ja, men... Sen är det Millencolin också. Mitt mellan alla hårdrocksband. Mm. Jag vet inte. Det känns ändå lite... konstigt. Men däremot, det är Örebro. Så att de måste säkert... De är by law... Så måste de göra allting som gör det. Har med musik i Örebro. Måste inkludera Millencolin. Och Landrins bil. Ja, exakt. De sponsrar Metallsvenskan, visst var det så? Nej. Ja, jag bara, fast det står partners här. Tänk om Landrins bil är med och där ja. Nej. Här har vi lite lag. Om vi ska prata fotbollen. Hårdföra Armageddon FF Capitals. Ställer upp som alltid upp med bandlemmen från Stockholms dödselit och har för andra året i rad spetsat truppen med irländaren och bollbegåvaren Alan Averill från Primordial. Cynthia Doll har kvalat in till turneringen via en riddarturnering mot syntare. Lag tre, bästa sättet man kan kvala in på. Lag 3, det kristet utseende siktar på guld inom band 3 Norrlands. Oh, Thundermother, välkomna. Jag tror inte vi behöver gå igenom alla band. Nej, men det är ganska roliga grejer. Arsenal FC, skit där. Det var lite roligt. Oh. Ars som jag engelska. Luktar korv och skit. Arsenal anal var det till och med. Jaha, oj. Bob Skurk. Ja, ja. Det var en rolig grej. Ja, absolut. Vi får åka på Metallsvenskan nästa år. Ja, det blir det. Det blir det bokat. Mm. Inte på Sweden Rock där Tobbe. Nej. Den svikan. Det är ju som någon sorts mainstream-festival. Alltså, jag tänkte så här. Sweden Rock. Jag tror att det är jävligt många som åker dit som aldrig har varit på festival för. Alltså, det känns som att dit åker såna som... Det är inte riktigt så här festivalmänniskor. Utan det är så vanliga Svensson som gillar hårdrock. Mm. Och helst gamla gubbar. Eller ja, sådana som oss. Jag tror att det är, både och. Det är ingenting mitt emellan. Antingen det är rävar som Tobbe som har varit på alla festivaler i Sverige. Som någonsin har funnits. Eller så är det typ, som du säger, gamla gubbar som typ... Ja, men då åker på semester typ. Och ja. Tycker det är en kul grej. Och ta motorcykeln.
Ja, jag tror att det är så. På tal om motorcyklar och gamla gubbar och familjefäder. Mm. Porrpappa? Möjligt. Det ja, okej. Okay. Hells Angels. Egentligen ska man inte prata om sånt här i en podcast. Vi kanske kan bli sponsrade av dem. Kanske ska prata om. Fast jag tror inte vi är sponsrade efter det jag säger. Attans. Jag satt och jobbade. Så levde de som fan utanför fönstret, gick och kolla. Då var det en hel jävla motorcykelförening som stod där ute. Och så sen så, ja, det var som så här, det var ändå konstigt, för det var så här gamla gubbar som hade typ familjemotorcyklar. Mm-hmm. Och sen så, men fan, det står ju Hells någonting. Men fan, det var fan Hells Angels. Hälften av dem som stod där, de var ju typ så här, gamla gubbar som hade plats för sin gamla fru bakpå på den här bitchplatsen, eller vad det heter. Ja, bönpallen. Ja, är det så det heter på svenska? Jag tror det. Men helt så här okoola motorcyklar. Det var ju vissa hade ju så här coola. Men jag trodde alla var tvungna att ha HD. Nej. Men de hade typ Honda, Kawasaki 750. Jag vet inte modellen, men det var helt okoola motorcyklar. Aha. Nej, jag vet inte. Så du menar att Hells Angels är töntar? Det är slutsatsen. Det sa jag inte. Nej, obs, vi har inte kallat Hells Angels för töntar. Nej. Vänta, vi pratar om något annat. Jag drick svenskt. Sankt Eriks organiska... organic heter den kanske, va? Organic Ale. Ja, den är god. Mm, den var god. Det tycker jag är en bra sammanfattning. Mm, den är rosa. Ja, precis. Rosa etikett. Mm. Ja. Men jag tycker Sankt Eriks är stabila. Allt jag har druckit därifrån har varit bra. Och det är jävligt snygga flaskor. Jag kan hålla med det. Bara bra grejer. Mm. Jag är på tal om svenskt och bara bra grejer. Kallholmen. Mm-hmm. Levande dubbelipa. Eftersom Joel är borta så tänkte jag att hans skapelse kan vara med istället. Strålande. Mm. De hade ju vunnit några priser. Jag vet inte om jag var på just den där, men för någon öl var det väl. De hade vunnit. Det var en jävla massa priser. Typ flera stycken på någon festival. Jaha. Mm. Kul. Jag minns dock inte vad. Hur är dubbelipan då? Ja, den är dubblig och ipig. Jaha. Mm. Just det. Hur smakar? Kanske att den är lite snäll i smaken. Varför? Jaha, jag tänkte säga dubbelipa, då ska det vara extra ipigt. Ja, jag tycker överlag så Kallholmens ipa är ganska... Ipan är ju ganska snäll. Om jämför med andra iper också. Den här är 7,3%. Satte. Mm. Min var bara 4,7, jag måste dricka två. Ja, fast jag har ju druckit en London Pride före. Ja, jag har faktiskt en London Pride i kylen. Ooh. Så jag kanske får... Lyxigt. Nej, jag har inte. Jag var toppa med. Jag var ju på systemet bredvid mig och köpte lite EBS. Och så sa jag så här till killen som satt i... Vad heter? Kassan. Så ja, men... Skulle du inte ta in lite London Pride också? Den är ju god och den säljs säkert bra. Ja, jag ska fundera på det. Så nästa gång på semet, fullt med London Pride. Oj, oj, oj. Allt tack vare dig. Ja. Mm. Så alla ni som köper öl på Folkungagatan. Börja lyssna på den här. Nej, de lyssnar ju inte. Alla ni som lyssnar på det här kan köpa London Pride på Folkungagatan tack vare Niklas. Ja. Ja. Det är så bra. Flygplan. Alltså i den här serien, vad heter den? Disney Dax. Ja, men vad heter den här med Chip and Dale's Piff och Puff? Fast Piff och Puff var ju någon. Här kommer Piff och Puff. Va? Ja, men Puff var med i Flygplan. Nej. Jo. Va? Vad heter serien? Alltså, jag vet inte, men det var under så här Disney-dags när man var i unga tonåren. Eller? Rescue Rangers.
Rescue Rangers. Chip and Dale Rescue Rangers. Ja. Det är Piff och Puff. Ja, men det är Piff och Puff. Ja, Räddningspatrullen. Ja, här kommer Piff och Puff. Ja. Det är Räddningspatrullen, men flygplan är en annan. Va? Jaha. Flygplan Disney. Nej, det var en film. Flygplan? Nej. Jag tror att det är i låten Räddningspatrullen. Nej, det är två olika. Ja, ja, men i alla fall. Mm. Räddningspatrullen. Mm. Han, minns du vilka som var med i det? Ja, det var ju Piff och Puff. Och så var det en tjej och så var det en tjock gammal gubbe. Nej, det minns jag inte. Den där tjocka gamla gubben ser exakt ut som en ritad version av Leif Loket Olsson. Helt bra. Okej, på tal om flygplan. Fantastisk intro. Ja. Det finns en viss man som heter Dexter Holland som sjunger i Offspring som har blivit helt tjock, by the way. Jaså? Jo, jag såg en sån här livekonsert för typ ett halvår sedan. Cut him. Jaha, men han har inte dreads längre heller, va? Nej. Han var... Long time ago. Kort. Ja, just det. Ja, men det minns. Ja, såhär 90-tals skate blonderat hår. Mm. Så slinger. Slinger? Ja. Nej, helt... Helt blont. Okay. Han har ju då... Cessna. Vet ni vad Cessna är? Det är men de tillverkar ju flygplan. Ja. De vill ta tillbaka två flygplan. För att han failade att betala sitt tredje plan. Som han försökte köpa. Och då har han ju gjort någon sorts deal där. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Men han har ju typ... Han har ägt två flygplan och så försökte han köpa ett tredje flygplan och har lånat typ pengar på de andra två som han inte riktigt hade betalat än. Och ja, det var någon sorts soppa. Men alltså, om man har två flygplan, behöver man ett tredje. Oh, flygplan. Om det är någon som vet vem... Vad det här flygplanslåten är, så skriv det på vår hemsida. Precis. Nej, man behöver inte tre flygplan. Jag kan i alla fall inte för personligt bruk. Alltså om man ska öppna en sån här flygtaxi eller någonting. Mm. Men jag misstänker att han inte hade tänkt slå sig in på den banan. Nej, jag tror inte heller det. Det måste vara så här ego-kick liksom. Alltså om du behöver bilar. Behöver man mer än två bilar? Nej. Du behöver en bil till dig själv och du behöver en bil till din fru. Precis. Eller ja. En extra bil, det kan man väl ha. Men det är samma där med alla kändisar och rockstjärnor och sånt. Då ska man ha 20 bilar. Mm. Olika alltså jag förstår om man är som Frelin. Att man vill ha att bilar är det bästa som finns. Förutom kanske sina barn och sin fru. Mm. Att man älskar bilar, då kan jag förstå om man köper eller om man älskar gitarrer, att det är typ det enda du lägger ut pengar på. Men jag som inte förstått den här samlargrejen, vi pratade om det i tidigare avsnitt, att det är så här bara att samla på saker som bara om, för att ha det. Men vad vet du, han kanske flygplan varje dag, flygplan. Ja, men och kör den där flygplanslåten. Precis, sjunger den. Det kanske kommer på deras nästa skiva. Finns de fortfarande förresten, Offspring? Släpper de musik? Ja. Mm, vet du om de släpper? De spelar ju den där spelningen när de var tjocka. Eller när han var tjock. Mm. Ja, fast om vi har sagt det att det är okej att ha två bilar, då måste det vara okej att ha två flygplan också. Om det är ens, om man bor ute på en ranch i öknen. Mm. Och enda sättet att ta sig någonstans utan att det ska ta flera timmar. Är flygplan. Är med flygplan. Ja. Då kanske det ändå är okej med två. Har du någon ifall koll på... någon också är på reparation ibland och så här. Har du någon koll på att flygplan kostar? Nej. Här så pratar de om 782 dollar. Var han skyldig eller vart han stämd för eller något sånt där? In the hole to them. Nej, det är någonting som han är skyldig till dem. Ja. Men då är det frågan... Mm.
Jag tror att ett flygplan är ganska mycket dyrare än en bil. Jo, det är korrekt. Så mycket tror jag vi kan vara överens om. Ja. Mm. Då har vi gjort någon slutsats i alla fall. Mm. Men Dexter Holland, om du lyssnar på det här. Stop buying planes. Bra. Då har fick han sen. Lose some weight and start doing good music. Fick han sen en riktig avhyvling. Instead of bad music. Ja, men har du hört något av Offspring på sista tiden? Jag vet inte om jag vill. Nej, inte jag. Jag tyckte de var som... Som ett tramped band. De blir som bara sämre och sämre. Jo. Ju mer de gör. De skulle ha slutat vid typ Smash. Två skivor. Ja. Då hade de blivit kult. Ja. Det finns ett band som heter Miss My Eye som jag lyssnar på. Erik, du verkar inte ha lyssnat på dem. Nej. Jag tror att du faktiskt skulle kunna gilla dem. Jaså? Mm. Ja, då får jag väl kolla upp då. Det är i alla fall någon som har dött där på någon konsert. I Webster Hall i New York. Och det är en musikjournalist och frilans website designer. Kände igen det, Erik? Ja, precis. Det var inte jag. Jag sitter här. Ja, nej, han heter Sinesta Studios. Vad heter han? Va? Studios i efternamn? Nej, vänta nu. Nej, förlåt. Han heter Alberto Scott. Mm. Sinesta Studios är någon sån här där han jobbar. Right. Han gjorde en stage dive och fick... Och publiken glömde att ta emot han. Han var 21 år gammal och fick värsta, ja, fick en massa sparkar i huvudet. Oj. Och dog på vägen till hospitalet. Hospitalet, det är inte så psyksjukhus. Nej, det är gammsvenska. Mm. alltså, det är inte så jävla roligt. Nej. Och det är från Blabbermouth, din sida. Ja, just det. nej, men det har man ju tänkt någon gång, alltså när man är på konsert, att fan, om man hoppar ut från scenen och ingen skulle ta emot den, då ligger man ju pyrt till, alltså. Jag har väl varit med om att sett folk som inte har landat alltid så bra, men... Jag tycker oftast att det är folk som drar upp en. Ja, precis. Alltså om man faller eller att hoppa och det är ingen som tar emot en. Eller att de tar emot så råkar man falla ner till golvet. Ja. Eller sådär. Så är det alltid att folk drar upp en. Ja, jag tycker att det brukar vara precis. Jävligt bra hjälpsam stämning på konserter. Fast däremot, har du varit konsert i USA? Jag har varit på konserter i USA. Okej, är det samma sak där? Men jag har aldrig fallit omkull, så jag vet inte. Nej. Hur det är då. Däremot så är deras morspittare ganska... Det är ju hårda. Mer... Ja, det är ju mer att man... Deras morspitt, då springer man ju runt och slåss med varann. I Sverige så står man bara och hoppa. Hoppa och tacklas. Ja. Mm. Precis. Det är helt... För jag läser intervjuer med hardcoreband och punkband som på 90-talet när de... fort i Europa på konserter eller på festivaler och sånt, så var de helt, de fattade som inte att morspitt i Europa var helt annars mot för i USA. Däremot så har ju folk börjat tala efter lite grann det här med att springa runt. Jo, nu är det fast däremot så slåss ju inte folk här i USA. Nej. Så det, om man kollar på konserter, då springer vi runt och typ så här veva med armarna bara för att slå någon. Mm-hmm. Det är helt dumma i huvudet. Helt konstigt. Ja, vi lyssnar på samma musik. Vi slåss! Men frågan om Alberto på Miss May I stage dive rakt ner i morspitten och blev sparkad i huvudet och dog. Ja, så ja, kanske det var. Så kan det vara. Vi säger att det var så. Alberto, varför? Alberto! Alberto! Han bara, jag vill ha en pizza. Alberto. Alberto vill ha pizza.
Han får ingen mer pizza. Nej. Han, ja, stackars hade i himlen kanske. Ja, kanske då. Kanske där. Om man tror att himlen finns. Ja. Eller någon kanske skickar ner en pizza i grav. Ja. Den här Alberto som hoppade och dog. Mm. Tror du att han hellre skulle vilja bli, vad är fan är man läste på svenska? Antastad. Stain spelade, hade en konsert på Rockfest. Då var det någon 15-årig flicka. Troligtvis det var en 25. Men journalister gillar ju att skriva det som säljer. Så att hon är 15 i den här artikeln. Hon hade crowdsurfa. Publiksurfa. Och så var det folk som hade typ så här tagit på röven och sånt där. Och då hade han skrikit att... Alltså sångaren i bandet. Sångaren i bandet hade skrikit typ så här... ja... Fucking girl right there is like 15 fucking years old and you fucking pieces of shit are molesting her while she's on the fucking crud. If you fucking see this shit again, I swear to God that we point you out in the crud and have everyone around you beat your fucking ass. Alltså vilken poet. Ja. Alltså, hur kan man vara så vältalig? Det är fantastiskt. Ja, det är nästan så att Dennis Hussein ska ta en liten kurs hos han. Jo, faktiskt. Men alltså, tror du att han är Alberto skulle hellre bli antastad än dö? Jag tror inte att han antyck så mycket nu. Nej, men om man fick ett val. Innan. Du får hoppa och ha crowdsurfa och bli antastad av typ 10 killar, eller så vore det. Ja, men jag skulle ju hellre crowdsurfa och bli molestad av 10 killar än att sitta här och prata i podcast. Det är sant. Så jag blir det är som bara ett plus. Jag blir antastad av 10 killar just nu, så att det är ganska nöjd. Sluta. Värt. Inte där. Åh, oh, där. Ja, men bra. Nice. Åh, jag var sjuk nu. Okej. Okay. Då har vi avklarat en död människa och en 15-årig tjej som blir antastad. Vi har bara positiva nyheter. Jo, jag var på Stockholm Fields. Eller Field kanske heter det. Som var på Gärdet i Stockholm. Som var mest... största dragplåstret var förstås Metallica. Dragplåstret igen. Dragplåstret? Men det heter så. Ja, det är så. Ja, vad fan. Jag ska kolla vad Wikipedia säger om dragplåstret. Ja, du får kolla det medan jag pratar om Metallica. Det var, och även de band som jag såg förutom Metallica var Mastodon och Ghost. Jag måste säga att alla banden var bra. Det var andra band där innan, men de orkar inte säga det. Tyckte inte var någon vidare. Men de tre som jag såg var riktigt bra. Bra ljud, bra scenframträdande och allting. Så jag var jäkligt nöjd faktiskt med rent musikaliska. Okay. Metallica hade ju en upplägget. Vilka var ordningen på, alltså hur spelar de? De du såg? Alltså. De jag såg så spelade Ghost först. De spelar mitt på dagen, vilket är lite dumt för Ghost, för att deras liksom uppträdande passar egentligen i mörk, trång lokal med deras liksom djävulsritualer. Kan du börja ta band för band? Mm. Så Ghost... Och de har du sett tidigare? De har jag sett tidigare, då såg jag dem i ett tält i och för sig, också på festival. Men då kunde de ändå köra liksom rökelse och ljus och det stuket, så det tyckte jag passade bättre. Det som var lite förvånande också, att de känns ju som, du vet, det ska vara så här skitmystiskt och de är typ munkar och djävulsritualer sådär. Och sen så kör de ändå med så här klassiska trick, bara, hur mår ni Stockholm? Nej. Man bara, vad fan? Det var så jävla dåligt. Pratar de en svenska? Jo, de pratar svenska. De borde ju prata typ latin. Latin, ja. Ändå.
Vi tänker lika. Ja. Du nästa gång vi träffas får du bjuda på en öl. Varför skulle jag göra det? Jag sa jinx före. Jaha, men alltså. Det är inte så reglerna är. Ja, så kanske. Så att det var lite B tycker jag. Då kom man som ur feelingen. Ja, det... Nej! Fail. Oh. Men i övrigt så var det bra. Och lite kort spelning var det. Ja, men det är ju bra. Det är faktiskt ganska bättre bra. Bättre kort än för långt. Absolut. Absolut. Det är som med samlag. Intalade själv det. Ja. Jag ska ju fara och se Ghost på Grönan, hade jag tänkt. Jag ska spela i slutet på typ i augusti eller sånt där. Ja, men du tror jag blir lite grann samma grej. Sist, ja, fast det börjar bli lite mörkare då. Jo, men det, ändå det, så här ja, vad sa du? Ja, jo. Ja, det är sista konserten som Grönan har. Det är lite så här folkligt och jag vet inte. Det känns som att de skulle man vilja fick spinna loss ordentligt. Där det var verkligen bara vuxet folk och mörkt och jävligt. Men alltså, annars, har de mördat någon folk på scenen? Nej, de gör inte det jättemycket. Han går runt med sin kåpa och, eller den här påvemössan och jävelsmasken. Och sen de andra har ju sina kåpor. Och han gjorde inte så där himla mycket på scen. Jag tror inte att de funkar heller liksom. Det är som sagt en 40 minuters konsert mitt på dagen. Som sagt, när jag såg dem innan, så då var det mycket mer som en ceremoni eller vad man ska säga. Ja, det annan känns som att det är så det ska vara. Ja, det är så det ska vara, för nu känns det som att de har blivit lite så här för stora. Ja. Som ett festivalband. Ja, nej. Mm. Ja, vi får se. Ja, jag kollar på dem om de har skärpt till sig. Ja, jag tror att det kommer vara samma. Däremot så har jag hört när de var på Tyrol. Så hade det tydligen varit jävligt bra. Det är en bra lokal. Ja, men det är en bra lokal. Där är det liksom mörkt trä och lite sådär. Mm. Passar nog dem. De skulle egentligen typ spela i kyrkor eller någonting. Ja, men exakt. Ja. Det var jävligt coolt. Jag tror dock inte att kyrkorna skulle godkänna. Nej, men jag tänker att en del så kyrkor, det bygger de ju om till andra syften när de inte kan ha kvar dem. Typ till nattklubbar eller restauranger eller något. Så en gammal kyrka som har blivit något. Egentligen ska det ju vara så att publiken ska komma till Ghost och Ghost ska inte komma till publiken. Det ska vara som en kyrka, typ på en söndag. Ja, varje söndag ska Ghost spela i en kyrka som är helt svartmålad och ska typ så här folk fallfärda. Ja. Mm. Det skulle vara så jävla grymt. Fast jag tror det blir svårt att... Ja, men då får de spela, då kan ju spela samma kyrka varje gång, eller jag kanske. Jo. Får folk komma runt hela världen dit. Ja. Fallfärda. Ja. Det här, du skulle jobba på Ghosts marknadsavdelning här. Det skulle bli otroligt. Det skulle ju bli ganska så här omskrivet i alla fall. Ja, verkligen. De behöver inte köra resten av livet, men de skulle kunna köra det i ett halvår. Ja, ett år. Jag skulle vallfärda dit. Ja, helt jobbigt om jag bor i Somalia. Nej, det får vara i Sverige. Säffle. Säffle? Har du varit där? Nej, har du? Nej. Men det känns som en håla. Vi far dit nästa helg. Ja, och lyssnar på Ghost. Ja. Sen så var det Mastodon. Paus. Där. Jag var tvungen att hämta en öl. Yep, me too. En sån här äcklig. ja, sen var det Mastodon. Jag dricker en sån här. Ja, men ser man på. En fullers.
Fullerskål. Fullerskål. Mm. Blir vi fulla. Mm. Mastodon var nästa band som jag såg. De... Innan du säger någonting. Ja, men herregud, många gånger ska jag börja om med det här. Nej, Mastodon. Jag tänkte prata om dem. Ja. Har de släppt deras nya skiva helt? Nej, de har släppt två singlar. Ja. Så den kommer i juni här tror jag. Okej, okay, så det är inte ny skivespelning? Nej. Nej. Däremot så körde de där två singlarna på konserten. Ja. Inga andra nya. Nej. Det är lite tråkigt, det skulle de ju gjort. Jag tycker att det är bra. Alltså man vill ändå inte höra massa låtar som man aldrig hört förut. Nej, inte massa, men du kan köra en. Som jo, men det var, jag tror att den andra singeln de körde har de släppt nu efteråt. Alltså, jaha, eller släppte de typ i helgen. Jag hade då inte hört den innan. Men sen nu när jag gick in på Spotify, så bara, ja, den har kommit upp. Bara fråga en annan sak. Mm. Släpper de alla låtar som singlar och sen hela skivan? Eller ska de släppa... Nej, det tror jag inte. Utan jag var förvånad att de släppte två överhuvudtaget. Jag trodde de bara skulle släppa en. Men sen så kommer skivan nu om två veckor, va? Två eller tre veckor. Ja, okej. Så jag nice. Tror inte kommer in. Ja, det blir jävligt intressant. De börjar jävligt bra. Mm. Men alltså, det var bara stor log som ett fån första halvan av spelningen. Men sen var det som att de tappade tempo och intensitet på något vis. Det var en låt så då kom sångaren av sig helt. Som ett samlag. Va? Vi pratade ju om samlag. Brukar du komma av det mitt i? Jag kom av mig helt. Vad jag skulle göra? Det var in... Nej. In, ut. Nej. Ut. Nej, men jag tror att han tappat medhörningen. Okay. Så att det blev... Han kom, vart så jävla falskt hela vägen. Man såg hur han stod liksom och tittade åt sidorna och såg perplex ut. Ja, det är inget roligt. Nej, så det känns inte kul. Det känns som att efter det så då var de som lite osäkra. Sådär på sig själva. Man tappar som suget eller vissa här. Ja. Ja. Så det är svårt att komma tillbaka. Jo, det var som att de inte fick feelingen sen. Mm. Riktigt. Och folk gick också. Det var inte så mycket folk på den spelningen. Så mot slutet så var det som halvglest i publiken vilken, också. Vilken tid var det här? Ja, ah, var väl kanske 5. Okej. Okay. På dagen. Ja. Så är vi fortfarande mitt på dagen. Sådär. Så att, så att det har varit lite... lite tråkigt mot slutet så där, men som sagt från början var det helt grymt och körde mycket bra låtar. De kör alldeles för lite från Leviathan Trivan tycker jag. Mm. På alla konserter jag varit med dem så har det varit ytterst lite. De kör till exempel aldrig Blood and Thunder som jag tycker är given spelningslåt. Det här är ju ett av problemen att ha dagsfestivaler eller festivaler på sommar i Sverige. Om man ska lyssna på... Lyssnar man så här på glad pop och sånt, då är det inga problem. Men ska man lyssna på hård, tung rock och metal och sånt där. Alltså just ljusheten förstör så jäkla mycket. Jo, det blir helt fel stämning. Ja, och det värsta är om man är på en festival i... Alltså typ i Västerbotten. Trästock och sånt där. Alltså det är ljust till klockan... Det blir aldrig mörkt. Det är ju alltså klockan 12 så är det typ ljusare än vad det är mitt på dagen i Stockholm på typ en juni fredag. Mm. Jo. Är det svårt. För sen är det inte så himla kul att ha utomhusfestivaler mitt i vintern. Ja, men det är lite must i alla fall. Ja. Ghost skulle kunna spela. Alltså i sin kyrka utomhus. Ja. Men sen så på Stockholm Field så var ju arrangemanget var ju så jävulst risigt. Alltså de tog in, jag tror att de var 50 eller 55 000 gäster där. Så det var ju sjukt stort. Området var ju sjukt stort så det var inga problem så. Det var ingen trängsel. Nej, inte annat än på alla ställen där man skulle göra något. Att komma in tog ungefär en timme.
Så att de som gick och ville se Gojira, de missade hela konserten. 15 samlag alltså. Ja. Och sen så stod vi i kö på riktigt en timme för att få mat. Vi gick och ställde oss precis när Slayer började spela och vi fick maten när de spelade sista låten. Och maten smakade? Inte något vidare. Nej. Ja, det var okej, det var en sån här food truck. Så att det var liksom ekologisk kött som de hade gjort pulled pork eller hamburgare. Och det var okej, men det var ju liksom inte som att falla stod. Det jag tycker alltid när det är så här mycket folk, det blir all mat blir sämre när de ska ha bråttom att göra. Jo. Och så sen så var det ju så jävligt mycket folk, så jag tror inte man hade fattat eller liksom att tillräckligt med mat. Så att när jag fick min pulled pork sandwich så var det typ kanske 50 gram pulled pork och så resten var sallad och dressing och bröd. Alltså hur kan man vara så dålig på att planera saker? Det är helt otroligt. Alla hade ju planerat för, det känns som att hela festivalen var anpassad för 20 000 och så kom det 50 000. Jag förstår, och samma bajamajerna, liksom, det var ju, fanns ju jättemånga bajamajer, men alldeles för lite. Fick stå i kö minst en kvart för att gå på toa. Jag lovar att det är så här, det är hårdrockare som eller gjort den här festivalen. De bara suttit och druckit öl medan de planerar allting. Alltså, jag tycker att anordnar man en festival så måste man ju, ta in andra som man, alltså det här är ju premiär för den här festivalen, men då måste man ju ta in någon som har varit med och anordna Hultsfred eller Peace and Love eller någonting. Som vet hur man anordnar en festival. Man kan inte bara, men vi kör igång något och så ser vi hur det funkar. Det var samma när jag var på Metal Town i Göteborg. Det var också så fruktansvärt dåligt arrangerat. Det känns som att det är så här eldsjälar som ska göra någonting. Men de eldsjälarna borde, om de gillar festivaler, borde de ha besökt festivaler. Och de borde ha förstått, vad är problemet vid festivaler? Jo, öl, mat och extremiteter. Jo. Extremister. Och det känns som att en sak som brukar kunna vara det är att det kan bli trångt. Och att ölområdena är för små. Ja. Så att, och det hade de i alla fall lyckats med. De hade ett svinstort område och ölområdet var halva området. Så att det var liksom inte trångt. Men däremot som sagt hade de alldeles för lite bemanning överallt. Alldeles för lite. Få kasser, för få toaletter, för få matställen. Okej. På tal om ölställen. När jag var på Bråvalla förra året så var det, då fick du dricka var som helst. Mm, det är så jäkla sweet. Hela stället var ett ölställe. För då, men det var 18-årsgräns, antar jag. Ja, är det det som är grejen? Alltså, nej. Fast när vi var uppe på Getaway Rock i fjol i Gävle, då hade de gjort så att om du var över 18 så fick du ett speciellt armband när du gick in. Ja. Så att du fick typ ett blått, de som var under 18 fick ett gult. Så då visade man upp det i när man köpte ölen. Och då kunde man dricka överallt. Och ja, så hade de vakter som gick runt. Så enkelt. Och kollade sig. Ingen med gult armband drack öl. På tal om det, vet du var de här straight edge X-en kom ifrån? Nej. Det var från spelningar som hade. Och då var det de som var under som inte fick dricka. Då fick de ett X på handen. Mm-hmm. Samma som det du sa nu. Ja, precis. Och då, men då blev det så att de som var gamla satte X också för att visa så här, samhörighet med kidsen. Mm-hmm. Att vi också... Vi dricker inte heller. Nej, exakt. Okay. Eller ja, de kanske drack, men... Ja. Och det var därifrån det kom i alla fall. Ah, okay. Att man har X på handen. Coolt. Ska vi prata Metallica också? Om jag inte nämner Lars Ulrik. Nej, det måste du nämna. De körde ju upplägget att man fick rösta fram vilka låtar de skulle spela. Så att alla som har köpt... Jag gissar att det var på en hemsida. Ja. Och inte under tiden. Både och. Vilken låt ska vi köra nu? Nej, men däremot så under festivalen så de hade en hemsida och så fick man rösta och så de typ 16 låtar som fick mest röster, de spelar dem. Och sen så var de tre som kom därefter på plats typ 17-19, de fick man rösta på under festivalen. Så hade de så här storbildsskärmar bara, rösta på vilken din favorit är utav de här tre som blir den sista låten att komma med i
sättet. Ja, men det... Så det är lite kul. Och då insåg jag att, jag vet inte vad det kostar att sms-rösta man. Men säg att det kostar en 10. Och skickat sms. Och de fick ju 15 000 röster ungefär. Mm. Så då, cha-ching, fick de in 150 000 till. Ja. Det är ju smart. Det var ju cool idé tills det stars där. Att det kostar 10 spänn. Nej, jag vet inte om det kostar 10 spänn. Kanske inte gjorde det. Men om det var det så skulle jag inte vara förvånad. För de är ganska business-minded i Metallica. Ja. Men i alla fall så innebär ju det här konceptet att det blir ju liksom favoritlåtarna. Det blir ju inte... Det blir inga överraskningar direkt. Okej. Okay. Nu kom det in på en rolig grej här. Jag har lyssnat på ganska många som har såna här grejer. Alltså att fansen ska bestämma saker. Det är samma med såna här Kickstarter-grejer. Mm. Om du betalar x antal pengar så får du vara med och... Nu behöver vi inte Metallica, men om vi tar Metallica som exempel. Ja, om du betalar 10 000 spänn, då får du vara med och slå på en cymbal. Mm. På rätt ställe, istället för Lars Ulrich som slår på fel ställe. typ sådana grejer. Att de som lyssnar på eller gillar grejer ska vara med och bestämma konsten som du sen ska lyssna på eller se. Typ en film eller en bok eller en läsa. Ja. Alltså jag tycker att det känns lite så här konstigt. Ja, jag är tudelad till det. Det är nog mer positiv än negativ. Men jag förstår vad du menar. Att det känns lite som man smiter från sitt ansvar som konstnär. Nej, det är inte det jag menar. Nej, okej. Okay. Det är mer det här att om jag vill typ, okej, okay, Game of Thrones. Vem ska dö i säsong 4? En omröstning om det. Mm. Och så får man veta det före. Jaha. Ja, vad är det för roligt med det? Ja, fast det är ju, du tar ju bort själva konstgrejen. Men ja, fast jag går ju inte på konsert för att bli överraskad över vilka låtar de spelar. Nej, nej, nej. Men jag skulle ju inte se en tv-serie där jag redan visste vad som skulle hända. Nej. Men... Så det är två helt olika saker. Ja, fast det är ändå liknande. Nej. Alltså... Jag håller inte med. Nu är du ute och cyklar. Att de som ska lyssna eller ta emot ska bestämma vad artisten ska göra. Ja, men jag tycker det är ett coolt koncept. Ja. Och de blev ju hyllade också i Aftonbladet. Nu har jag inte sett Metallica förut, så jag kan inte jämföra med andra spelningar, men det kändes som att de hade rätt kul. Att det blev rätt avslappnat på något vis, även om det är ett jätteband och du vet, de har alla sina effekter och storbildsskärmar och världens största scen och allt det där, så kändes det som att det blev en ganska, ja, men du vet, avslappnad stämning. De sprang kring och spelade sina låtar och hade en hel del publikinteraktion och det var en massa fans som var med uppe på scenen och några av dem fick komma ut och presentera några av låtarna och sådär. Okay. Så att det blev en ganska god stämning. En folkfest. En folkfest. Mm. Och som sagt, då spelar de ju... alltså de som är hardcore Metallica-fans, de tycker att det var tråkigt. För det blev ju bara liksom Master of Puppets, Unforgiven och de stora hitsen. Ja, ja. Men för mig som aldrig sett dem förut så är det perfekt. För det är de låtarna man vill ha sett. Ja, ja. Om de spelar någon obskyr låt från Kill 'Em All-skivan, ja, det är kanske inte det som jag helst skulle vilja säga. Ja. Så att det, jag tyckte att det funkar bra. Däremot så, och speciellt på en festivalspelning. För där har man ju inte heller samma möjlighet att kanske köra med de här superstora arrangemangen med häftig scenografi och sånt. Utan då får man köra på det här istället. Ja, faktiskt. Festival är ju mer... Alltså en festivalspelning och en riktig spelning, det är jävligt stor skillnad på det. En festivalspelning är mer som du säger... Eller som jag sa, det är en folkfest. Det ska vara roligt. Det ska vara det, men det ska inte vara Ghost som säger hör ni bröst och kund. Nej, det ska inte vara. Då har det gått för långt. Ja, det går fan gränsen. Men däremot Metallica är ju ganska folkliga, om man säger så. Jo, så det är det. För de funkar ju att köra med sådana billiga trick. Det är nästan så att min mamma ska kunna lyssna på dem. Ja, det var jäkligt mycket tjejer där faktiskt. Ja. Förvånansvärt många. Men som sagt, det visar ju bara på att Metallica är, ja, gå hem i alla läger. Ja, exakt.
De vad heter det? Sveriges Radio spelar ju konserten live, eller kör den live i radio. Just det. Så man kunde höra i efterhand också. De har lagt ut hela konserten. Var det bara Metallica eller körde alla? Nej, det var bara Metallica. Boring. Boring. Men de öppnade ju med Battery. Det var första låten. Och jag hörde i så här, i solot att fan, det gick något snett. Mm. Så jag garvade lite och tänkte, ah, nu kommer Ulrik av sig. Som vanligt. Så här, nu får Joel och Nicke vatten på sin kvarn. Och sen så då lyssnade jag på inspelningen sen som var uppe på Sveriges Radio. Men då visade det sig att det är Hammett som gör bort sig, gitarristen. Mm. Som liksom avdista gitarren mitt i solot. Det låter så jävla sjukt. Så det värsta distade solot. Något som en höna, ja, som börjar spela. Ja, vi får posta den lilla snutten på, ja, på hemsidan. Nu måste vi göra. Det, ja, det är så jävla roligt att skratta så här på det. Var det största snacket efter konserten? Eller var det att Lars Ulrich är sämst på trummor? Nej, jag tror att största, alltså generellt sett så var folk väldigt nöjda, till och med sådana som är lite så här, ja men typ som ni, som inte gillar Metallica så mycket, var ändå så här, ja men det var faktiskt bra, de var ju tajtare än vad jag hade trott, och Ulrich gjorde faktiskt inte bort sig nästan någonting. Ja. Det var ytterst få grejer jag hörde som han, där han var off. Så det var som sagt Hammett som var mycket mer off. Ja. Hammett är ju, alltså, jag är inte så jävla bra på så här gitarrstrom och sånt, men jag har hört att Hammett är ju som en Ulrich kopia. Ja, han känns lite slarvig. Sådär, han kanske tar så här lite vatten över huvudet, för det är ju avancerade solon. Det är ingen snack om saken. Men det kanske är lite svårt att lyckas med det varje gång och spela den. Han är ingen Dave Mustaine precis. Är Dave Mustaine bra? Jo. På gitarr. Plus den här andra gamla gitarristen, han är guld och gröna skogar. Gamla gitarristen i Metallica? Nej, i Megadeth. Han är slutad nu. Mm-hmm. Den andra Dave. Jag minns inte vad han hette. Men... jag tror han är bara två Dave. Det är han som spelar, han håller gitarren. Alltså, eller... vad heter... picket, vad heter det? Stället? Nej. Nej. Plektrumet. Plektrumet. Han håller plektrumet. Jättekonstigt. Vanligtvis så håller man det... mellan tummen och pekfingret. Handen, nej, alltså handen håller man ganska rakt ner. Men han vik typ handen så... han vikte som en jävla kyckling eller någonting. Jag vet inte. Han, ja, vi får posta en sån en video på där man ser, ja, hans solo-grej också. Mm. Det är helt jävla konstigt. Okay. Men han är magiskt bra. Men han slutar ju i... han slutar väl i Megadeth. Han fick inte sparken. Han spelar ju typ så här klassisk gitarr och sånt nu. Mm. Okej. Okay. Bara så här... jag gissar att han är som... lite så här skäms för att han spelar in. Ja, kanske. Det är som Gösta träffar ju någon från Twisted Sister. Mm-hmm. Som var gav autografer i Luleå eller sånt där. Han är en gitarrist eller någonting. Och så sa han bara... ja, jag vet inte vad det var. Men det var som att han skämdes för att han hade spelat i Twisted Sister. Det var som så här, det kan man ju lite grann förstå om man är liksom, ja, en bra gitarrist. För det kanske inte det, ja, musikaliska som Twisted Sister är känd för direkt. Nej, det är som om du lyssnar på... har du lyssnat på Europe någonting? Typ, ja, den här Countdown... nej, vad heter den? Ja. Countdown to Extinction, vad heter den? The Final Countdown Freedom, ja. Vad den heter, ja, vad heter det? Alltså, ja, alltså musikaliskt är det ju... det är ju faktiskt fruktansvärt dåligt. Är det? Alltså det... lyssna på trummor. Nej, jag måste... det är typ Lars Ulrichs kvaliteter. Ja, jag hatar ändå trummisen i Europe. Ja. Så det är bra. Dash, dash, dash. I varenda jävla låt. Ja, det är fruktansvärt. Och så är det typ så här 4 ackord. Fast långsamt, så det är inte ens bra punket.
Nej, men man behöver inte ha... Precis, det är det. Alltså, all punkmusik är ju egentligen dåligt också. Alltså, ja, rent det, musikaliskt. Det är dåligt på ett bra sätt. Om man gör hårdrock dåligt... Om man gör hårdrock... Jo, om man tror att man kan spela solen och så är det bara... Då är det inte så bra. Exakt. Men det behöver inte vara avancerat för att vara bra, det jag menar. Okej, men vad ger du Stockholm Fields för betyg då? Ja, jag fick en utvärdering efteråt. Jag hade jättesvårt att sätta betyg. Det var så här, konserterna 4, arrangemanget 1. Oj. Så 2,5. 2,5, ja. Typ. Mm. Skulle du gå dit igen? Om Nej. Det skulle vara liknande band, Nej. Fast andra band? Nej. Okay. Inte om jag inte fick några garantier på att arrangemanget var bättre. Samma sak som efter jag var... Jag var ju på Metal Town i Göteborg för... 10 år sedan kanske, första gången, och då var det bra. Sådär. Och sen så var jag ju där igen för 3 år sedan när System of a Down spelade. Och då var det arrangemanget så fruktansvärt dåligt, så efter det har jag inte ens kollat vad det är för band. För jag vägrar åka dit. Ja, okay. Oavsett vad det är. Alltså, ja, det arrangemanggrejen är väldigt viktig. Ja, man blir, alltså, om man bara går omkring och är arg hela dagen. Jag stod i kö, jag räknade ut att jag stod i kö i över 3 timmar. Bara stå i kö. Olika köer. Är det det man vill göra ändå? Nej. Då kan jag hellre sitta på en pub och lyssna på musik i högtalarna som är bra. Ja. På en hårdrockspub. Ja. Okej. Okay. Mm. Jag var ju på konsert också. Med Sugar. Mm-hmm. Ungefär samma klass på trummor som Metallica, tänker jag. Jo, faktiskt. Kanske möjligt att Lars Ulrich är lite bättre. Ja, just det. Mm. Jo, det var faktiskt... Nej, det var inte samma dag, det var dagen efter. På Grönan, va? Eller? Ja, på Grönan. Utomhusscenen? Utomhusscenen, tyvärr. Men det är samma sak. Konserten börjar vid 7, tror jag, eller sånt där. Det är lite för tidigt egentligen. Ja. Men det är lite för ljust och sånt. De gick upp på scen som typ så här, ja, vilket band som helst. Det var inget speciellt intro eller någonting. Det var som, ja, ganska tråkigt intro. Och så kör de sina låtar. Ljudet var kast. Det var ingen bas whatsoever. Mm-hmm. Det var ganska diskantigt ljud och det tar bort lite grann av, så man vill ju höra. Det är ganska basmusik. Det är mycket kagge, mycket, ska man säga, muterade gitarrer. Mm. Muterade? Oj, oj, oj. Vad säger du då? Gospelturnering också. Vad säger du då? Ja, mutade. Nej, jag vet inte om det finns något. Svenskificerad. Ja, i så fall är det ju mufflade eller någonting. Nej, muterade. Direktöversättning, det är roligt. Ja, får säga inte direktöversättning. Nej, men ja, ja, fortsätt. Jag säger imiterade det här. Det är ju mycket sånt. Då kräver man mycket bas i ljudet. Mm. Men det var inte så mycket bas i ljudet, tyvärr. Jag var på en studentfest efteråt. Där var det mycket bas i ljudet. Det var umf då. Exakt. Så jag sa det till Holmström när vi var där, att här skulle med Sugga spela. Han bara, jo. De behöver lite studentbas. Jo, jag åkte förbi ett studentflak på Sveavägen idag. Där får de egentligen inte åka. Men de hade jävligt mycket bas också. Helvete, ja. Vad tungt det var. Ja, Morsugga, de kanske... Ja, de kanske ska spela på studentflak. Ja. Men spelningen i sig... Alltså jag har ju faktiskt inte lyssnat så jävla mycket på Morsugga. Det är några gamla skivor där de... De har skrivit så här tack till någon kille som jobbar på Max för att de gav dem extra så här dressingar. Ja, det är en sån här rolig grej som gjort. Det är mer som att de är så här legender. Oh. Men man behöver som inte lyssna på dem. Man vet som om att det är ungefär som Jesus. De som är troende. Man behöver som inte se Jesus. Man vet att han finns. Man tror på Meshuggah ändå.
Ja, man tror på versionen. Ja. Man behöver ju inte lyssna på dem, man vet om att de är bra. Ja, men jag tror också att ska man lyssna på... Jag har inte heller lyssnat jättemycket på Meshuggah, ska jag erkänna. Men, och jag såg dem live på festivalspelning. Och det görs inte i det formatet. Det är alldeles för avancerat, för tungt. Ljudet försvinner för mycket i liksom när det är öppet så där. Så att för att de ska göra sig rättvisa så känns det som att då ska det vara en ganska ska vara jävligt bra ljud framförallt och så sen kanske in lite mindre lokal. Ja. Inomhus. När jag såg Green Day på Globen. Mm. Det var det perfektaste ljudet som jag hört någonsin i mitt liv. Alltså mm-hmm. Det var nästan som att lyssna på skiva. Tänk på, jag var ju där också. Men, det var helt sjukt bra ljud. Ja, kanske var. Bästa ljudet som jag annars hört. Brukar inte Globen vara känt för att ha bra ljud. Nej, men det var, ja, det var fruktansvärt bra ljud. Meshuggah skulle kunna spela där. Mm. För det är det som du säger, så Meshuggah och avancerad musik behöver ha 90% av spelningen är baserad på ljud. Jo, ja, men precis. För som när jag såg dem, då var det tvärtom mot för hur du säger. Att då var det massor med bas bara. Okay. Och då får man ju bara fram köttningen. Ja. Då är det bara tuk, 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 tuk. Man hör inte de här avancerade solorna försvann. Nej. Och liksom även mycket av trummorna vart bara, man hörde bara tuggandet liksom. Och då låter det som vilket metalband som helst. Ja, men exakt. Och sen så ja, konserten var helt okej. Den var lite lång, det var typ 1,5 timme. Men det var ganska lagom ändå. Ja, fast på gröna brukar det vara typ en max en timme. 40 minuter. Ja, kanske. De brukar vara korta där. De brukar ju stänga av vid 9. Ja. Men kör, men det kanske är något nytt om man bara köra typ 1,5 timme. Där. Ja, fan, men när vi såg Hives där att det var höll på ganska länge. Ja, jag tyckte det kändes länge med Meshuggah. Mm. Jag och Hornstorm sa det också. Ja, men det kan, alltså som sagt, det är ju inte... Alltså det blir lite samma sak kan jag tycka efter ett tag när man lyssnar på den här typen av musik. Där hade de en sån grej när de gick av scenen och sen så körde de vi bara, ja okej, nu har du gått nu så här, applådera, ska gå då. Den började de köra någon sorts de hade värsta så här, jättemycket scenlysen och sånt där. Mm. Och så började de tjup, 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 lysa med lyserna och någon röst och någon ljud och sånt där. Ljudet började synka med lamporna så här. Det var som ett intro på konserten. Mm-hmm. Som de körde efter konserten men före extra numret. Och så sen körde de det i någon minut och sen så gick de upp, spelade 2 låtar och så gick de iväg. Det var helt konstigt. Ja, men det är ju rätt coolt. Alltså om man ändå ska stå och vänta på ett extra nummer så då kan det ju hända något. Istället för bara att det är helt svart. Ja, men oftast brukar det vara att extra nummer, bla, eller vad heter det? One more time, one, ja. En gång till, bla, bla, bla. Och sen så efter typ 30 sekunder så går de upp igen. Mm. Ja, du menar att det varit lite långt mellan? Det var ju typ 5 minuter. Ah, okay. Det var ju som ett långt intro, som ett intro. De skulle haft det som intro så skulle de haft något annat roligt mellan. Ja. Typ att de skulle bjuda på Max börjar eller någonting. Du var hungrig, hörde jag. Jag är hungrig. Nu, på tal om Meshuggah så såg jag Wolf of Wall Street förra veckan. Ja, va? Nu ska vi spela! Rancid trummis gör USA:s fotbollslags kampsång. Tydligen så har Rancid trummis tidigare... Meshuggah, Face of Wall Street. Ah, så bra. Ja, okej, jag fattar vad du menar. Det bästa på internet just nu. Mm. Det var roligt för han gjorde ju den hela tiden, sångaren. Mm. Mm. Ja, han okay. Har ju en speciell stil. Rancid's trummis har gjort en anthem för Salt Lake City. Det är något Salt Lake City-lag eller någonting tidigare. Men nu har han tydligen fått, jag vet inte om det är officiell USA-låten eller om det är bara de har gjort något på egen hand. Men de har gjort en kampsång inför fotbolls-VM. Eller han, jag vet inte, det är inte hela Rancid utan det är Rancids trummis Steiner
Steinekert. Helt konstigt namn. Han måste vara antingen tysk eller jude. We Stand United kallar de den kampsången som ska köras. Vad sa du? We Stand Manchester United. Ja, precis. We Stand Manchester. Så får alla ha Manchester-byxor på sig. Mm. När de går men på det fotboll. Var USA alltså. Det var USAs landslag i soccer. Som det heter där. Soccer. Ska vi lyssna på hur låten låter? Det ska vi. Den är ganska töntig, kan jag varna. Men du, före vi lyssnar på den här låten. Mm. Så det finns ett skämt som går så här. Vet du vad trummisen sa för han fick sparken från bandet? Don't give me the kick. Haha, det var inte roligt. Nej, grabbar, jag skriver en låt. Då får vi se om han ska få sparken efter, om vi lyssnar på den här och Rancid har gett han sparken efter den, om den är så dålig. Jag förstod inte skämtet. Trummis ska inte skriva låtar. Nej, det var det som var. De är poäng. Dåliga på att skriva låtar. Ja. Var det så svårt att förstå? Jo. Är inte smart. Det är ungefär är inte bra på skämt. Det här skämtet. Vad kallas killen som hänger med bandet? Trummis? Basist? Jo. Ja, den förstår du. Den förstår jag väl. Du, ja, men nu hade du ju introducerat hur skämten var upplagd. Alltså, nu var det inte så svårt. Ja, ah, okej. Okay. Okej, okay, du, vet du vad trummisen, han som fick sparken? Jag tänkte såhär, Drop Murphys. Ja, lite Dropkick Murphys intro. Det är roligt att det är bara trummor hittills. Ja, men han är ju trummis. Det är faktiskt sång också. Alltså, ja. Släng på lite Drop Murphys på det här. Det blir bra. Ja, nu skulle man bara vilja att gitarrerna drar igång. Upp med trummor. Och så lite, vad heter, säckpipan. Ja. United States. Det känns extremt simpel. Det är så här, fast ta lite... Jag tyckte det var... Nej, som vilken hejaramsa som helst. Och så lite så här patriotistiskt USA. Alltså texten. Here we stand united, we never be divided, fire ja, is a victory. Ja, det är battle for texten. The USA. Ja. Bla, bla, bla. Skämt kanske var, grabbar, jag skrev en text. Ja, faktiskt. Ja. Varken. Men, nej men visst, alltså den är ju tillräckligt enkel för att man, den ska kunna sjungas i stora grupper. Ja, det är det som är grejen. Det är det som är hela grejen. Du kan inte göra med sjunga. 17 tredjedels takt. Exakt. Nej, det går dåligt. Ja, nej, jag skulle vilja lyssna på hela låten för att... Vadå hela låten? Det där var hela låten. Var det hela låten? Ja. Jaha. Det är bara ja, en hejaramsa. Det är bara... Jaha, ja. Det var ju som en tease. Jag ville att Dropkick Murphy skulle köra igång efter 30 sekunder. Jo, verkligen. Ja, det var det bra. Okej, okay, nästa år USA. Om ni lyssnar på det här USA. Så om både ni och sångaren i Offspring lyssnar på det här. Dropkick Murphys ska göra nästa. Mm. Vad ni än gör, förlåt hur Dropkick Murphys gör den. Ja, det skulle kunna bli magi. We'll be right back.
tennisbanan så har jag sett jättemånga små damer som är blöta i håret. Mm-hmm. Bara i håret? Vad säger du? Bara i håret? Ja, tröjan blir väl blöt också. Ja, okej. Okay. Men det är just håret som verkar vara helt blött. Mm-hmm. Och då funderar jag på, vi när vi gick ut gymnasiet, då kastade vi ju vatten på varandra också. Ja, men det var ju inte medan man åkte på flaket i Frey. Vi hade väl något sådär typ vattenkrig sista veckan. Ja, det var ju slut. Ja, exakt. Men sen hörde jag en podcast där de pratade om det finns en tradition i typ Bulgarien eller någonting. Där man, det var, jag har ingenting med att gå ut på gymnasiet, utan det är mer så här någonting man gör på våren, tror jag. Att alla som är en viss ålder springer omkring, de knackar på dörren, och så om det är en tjej som öppnar den, då får du kasta vatten på dem. Men om du kastar vatten på en tjej efter klockan, alltså lunch, då får tjejerna kasta tillbaka. Helt roliga regler. Ja, men det är ju något så här typ... Uppstyrda pranks. Ja, fast mer så här, nu ska vi bli gamla och börja ligga med varandra. Alltså, coming age. Att bli gammal. Ja, men vadå, fick inte alla göra det, eller är det bara ungdomar som får göra så? Nej, det är bara ungdomar. Aha. Alltså det är ju en så här, ja. I vissa länder ska man hoppa 1 miljard meter när man blir kille. Ah, just det. Men där kast rite of passage eller ja, det. Exakt. Det är typ något liknande som en sån. Ah, okay. Kan det vara därifrån som vi har fått? Nej, jag tror inte vi har fått våra traditioner från Ungern. Bulgarien, förlåt. Eller det värsta att jag vet inte om det var Bulgarien, men det var något sånt där. Ja, vi säger att det var Bulgarien. Ja. Men jag tänkte mer att det kanske är någonting så här allmänt bland människor att man ska kasta vatten på varandra. När man blir vuxen? Ja, eller nej. När man vill ligga med varann. Jaha. Ja, nej, men det verkar ganska logiskt att man skulle kasta vatten på tjejerna för att ja, de blir blöta och så kanske t-shirten blir lite genomskinlig. Ja. Fast hade de t-shirtar på... Ja, de hade ju andra kläder som blir blöta också. Ja, precis. Och slimma åt runt brösten. Ja. Ja. Ja, jo, nej men. Ligger mycket i det. Ja. Även om inte allt är sant. Och sen kan man ju ersätta vatten med något annat. Kiss. Ja, det kan man. Jag tänkte mer såhär. I... Teoretiskt. Jaha. En vätska som ska på en dam eller slash i en dam.